Alltså det här mimet, jag såg svart, det har blivit så sjukt stort. Jag var på Liseberg idag med min familj. Och jag vet inte hur många gånger jag hörde folk skrika liksom, jag såg svart. Vilket är riktigt roligt, och det som är positivt är att väldigt många kom fram till mig, tog lite bilder och vi skojade lite grann om det här jag såg svart. Så det var absolut ingenting negativt inblandat i det här mimet idag. Men eftersom att ni älskar den första videon så mycket, så tänkte jag att vi kör en del två. Är du ny till kanalen, glöm inte av att prenumerera på den. Lämna gärna en fet tumme upp så vi kan visa att vi kan vinna över dem som ger mig tummar ner. But if you close your eyes... Okej, så första videon jag hittar var inne på Spotlight Centrals YouTube-kanal. Jag trodde dock att han var en nyhetskanal, en pålitlig sådan. Men ja, tydligen så gör han allt för några extra hundralappar. Så att vi kollar på hans meme. Okej. Ho, ho, ho! Ja, vad är ditt problem? Verkligen. Och där och då så kände jag bara svart. Ja, jag hade förväntat mig någon lite coolare meme av en så stor YouTube-kanal. Speciellt när han är en pålitlig nyhetskanal. Men, ja. Ja du Henrik. Nej men Ludse ligger fortfarande på toppen där med sin meme. Och ni som inte förstod min roast i den förra videon, alltså Ludse är en väldigt god vän till mig och jag tror att han tål lite roast. 12 000 likes på den där videon. Det är ungefär vad jag får i dislikes på en vecka. Det där får han på en dag. Det är alltså Hydras låt jag snackar om. Han har släppt en singel, Jag såg svart. Så vi tar och lyssnar på den. Är det bara jag som tycker att han har typ samma takt och melodi som i Salamalamarna? Om ni lyssnar. Salamanamana! För ett tag sedan gjorde jag ett par videos som... Salamanamana! Salamanamana! Det slutar med att jag tog ner dessa videos. Jag vet inte. Undrar om han har samma mall i varje låt. Jag vet inte. Okej, droppet. Jag vet inte fan. Lite mesigt dropp, men alltså låten funkar ju. Absolut. Är det bara jag som tycker att Hydras musikkarriär går typ lite så här neråt? Jag menar, han har släppt tre låtar om jag inte säger fel nu. Det är Salamalamana. Och så har vi 75 000 brorsan. Och så har vi nu Jag såg svart. Jag skulle ranka hans låta som Salamalamana, eller vad den heter, till den bästa låten. Näst bästa låten måste vara 75 000 och sen så kommer Jag såg svart. Det är väl ingen jättebra merit när den första låten man gör är bättre än den sista. Känns som att man borde utvecklas liksom. Okej, den här thumbnailen såg ganska cool ut. Lite skrikig röd färg, Jag såg svart. Ja, den tilltalar mig. Jag vill trycka på den. Och jag kommer nu att trycka på den. Och som ni ser så kände jag att det var dags att så här bring... Vänta, såg inte han lite grann ut som Vlad där? Måste bara se. Ha? Ser han inte ut som Vlad lite grann? Ja, jag vet. Och som ni ser så kände jag att det var dags att så här bring back the double dab. Men sen så insåg jag att det finns någonting bättre än det. Jag upptäckte att folk har gjort en meme om Clueless Swede. Alltså jag måste bara... Jag vet inte vem den här Martin är, men är han typ storebror till han där Benjamin eller vad han heter som levererar nyheten på minst Sveriges T, för att de är sjukt jävla lika alltså. Och jag tänker inte sitta här och förklara hela mimen, utan jag tror nog att ni kommer förstå. Alltså de typ pratar likadant. Tung! Martin, sjukt bra jobbat. Det här är nog en av mina favoriter faktiskt. Riktigt nice med den här grafiska designen eller vad det heter. När, ja, bra, och beatet var sjukt bra. Är det du som har gjort den? Jag vet inte, kommentera om du ser den här videon. Är det du som har gjort beatet? I så fall, hook me up. Okej, Tim Dahlin, Jag såg svart, feat Clueless Swede.
Samma rubrik som Hydra. Vill du ha lite visningar? Jag vet inte. Jag såg svart. Nej, vad deppig musik. Jag såg svart. Vad ska vi ta för någonting då? Vad ska vi ta? Det finns väldigt mycket. Den här såg ganska cool ut. Den här ser häftig ut. Jag såg svart. Han har ju tagit den här från min förra video. När jag kollade på Jag såg svart och så vidare. Och dansen är med där. Jag såg svart. En gång till. Här hittar vi någonting. Någon person som kommer antagligen säga eller göra någonting. Vi ser vad han heter. Andreas Hörna. Han ser ganska gammal ut. Han borde ju vara i min ålder någonting. Så vi får se om han är lika mogen som mig. Yo allihopa, välkommen till mig. Jag heter Andreas. Tja. Och ni heter, det vet bara ni. Okay. Wow. Jag tänkte bara säga en sak till er. Och det är, jag såg svart. Skön lirare alltså, skön lirare. Okej, okay, vad tar vi nu? Ah, här. Någon liten skön snubbe. Jag såg svart. När jag sömna. Vänta, sa han när jag sömna? Ja, det kanske är någon helt annan dialekt. Men för Göteborg säger vi somna, så det lät lite konstigt när han sa sömna. Men det kanske är någon helt annan dialekt. Jag såg svart. När jag sömna. Sömna. För okay. Jag hade ingen dröm igår. Svart. No shit. Svart. Svart. Svart, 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 svart. Svart, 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 svart. Bro Games TV. Två sköna snubbar här. Har någon gång sett svart? Nej, så såg jag svart när det var någon. Jag åkte bil med min mamma. Och jag såg också svart för vi åkte in i en tunnel. Eller i natt så såg jag svart. Lisa, har du på mig? Jag ser svart. Undrar om de har sett Ludses video, för den påminner lite grann om den. Bara att kändes lite mer naturligt när de här killarna gjorde den. Okej, här har vi någonting. Legenden Rasmus. Se vad han gör. Jag såg svart. Ja, men vilken legend. Han har tagit med alla sina vänner och bara kör den tillsammans. Jag såg svart. Svart. Vad är det med folk att inte kunna komma på egna YouTube-namn? Liksom alla heter Hydras mamma, Hydras pappa, Hydras son, Hydras kusin, Hydras mammas mammas mamma. Kommer inget dropp? Nej, det var tråkigt. Inget dropp i låten. Clueless Swede, Feet Stina, Jag såg svart remix. Åh, fröken Stina med ögon så fina, vackra små händer och röda läppar små. Okej, okay, officiell musikvideo. Jag såg ett svart, svart. Jag såg ett svart, svart. Du är nog den första jag hört som har dratt in lite hiphop i allt det här. Tummen upp till dig. Okej, när jag såg den här thumbnailen så tänkte jag direkt på Hydras mamma, för han gör alltid mig till en råtta. Men hur kan jag vara en råtta? Jag håller på blåvitt. Okej, jag såg svart för Hydra är bättre än mig på YouTube. Okej. Jag har en paus här innan det försvinner. Min fru och barn har ingenting med YouTube att göra, men ändå jag filmar dem. Filma är dem. Jag tror han menar filma. Filma dem. Men ändå jag filmade dem. Ska det säkert stå. Okej, det är många som har missförstått den raden. Det jag menade med det här, att det här är min YouTube-kanal. Och det är jag som har gått ut i en video och kanske enligt er gjort fel. Det är liksom inte min familj eller mina barn som har kommit ut och sagt de här sakerna till någon annan YouTuber. Så därför tycker inte jag att de förtjänar att få hat på sig, utan lägg det på mig istället. Det var mer så jag menar. Va? Jag blev svart. Inte på mitt rum på natten. Och jag såg svart. En gång då satt jag bara och spelade. Ja, men det här är ändå bra. Det här är ändå bra liksom. Han gör det på ett humoristiskt sätt. Jag diggar det här. Det här är nice. En gång när jag såg svart, det var när jag såg svart. Vi kan få se svart. Svart, svart. Svart. Alltså på riktigt, det här är det sjukaste jag varit med om. Alltså, det tar aldrig slut liksom. Som jag sa, jag såg svart inne på Liseberg. Jag ser att ni gör hur mycket video som helst om det här. Alltså,
Jag har svårt att ta in det här. Det här är sjukt. Alltså hur kan just den lilla raden bli ett meme? Alltså okej, om vi går in på Bamsters nyaste video så ska ni få höra på ett mycket mycket bättre meme än jag såg svart. Hej, mitt namn heter Oscar. Hör ni? Hej, mitt namn heter Oscar. Lyssna igen. Hej, mitt namn heter Oscar. Kan man säga så? Hej, mitt namn heter Oscar. Hej, mitt namn är Oscar. Eller hej, jag heter Oscar. Hej, mitt namn heter Oscar. Det är klart. Jag har hittat Sveriges nyaste meme. Det är klart.